Kjell Bergqvist om hälsan, månader efter 70-årsdagen, det är som det är. Julkalendern Aktuella Kjell Bergqvist berättar nu hur det egentligen ligger till med hälsan. Detta några månader efter 70-årsdagen. Det är ju som det är, och inget man kan göra något åt, säger han till Allas. Den omåttligt populära skådespelaren Kjell Bergqvist är nu aktuell i flertal tv-produktioner och bland annat spelar han en av rollerna i årets julkalender Trolltider, legenden om Bergatrollen. Kjell Bergqvists egna ord om hälsan, månader efter 70-årsdagen. Att trappa ner på arbete är inget som Kjell valt att göra även om han tidigare i år fyllde 70 år. Jag tycker fortfarande att det är jäkligt roligt, så länge jag har hälsan och drivet att fortsätta finns ingen anledning att lägga av. Däremot är det ju så att jag har förmånen att kunna tacka nej till sådant som jag inte vill göra, säger Kjell i en ny intervju med Allas. Att åldern bara är en siffra är tydligt, men även Kjell märker av att kroppen åldrats. Jag är en inbiten realist när det gäller det mesta. Klart att jag reflekterat över att jag fyllt 70 år, men det är ju som det är, och inget man kan göra något åt. Jag undrar ibland vart åren har tagit vägen, men samtidigt är jag väldigt glad över att få bli äldre. Att kroppen sedan är stelare och inte klarar att kralla runt på marken är ju inte så konstigt, eller att jag inte har något sug efter att hoppa bungee jump eller annat liknande äventyrsfullt, säger Kjell. Känslorna över att åldras, en förundran över hur fort livet går. Inför 70-årsdagen berättade Kjell för Aftonbladet om hur han egentligen ser på att åldras och tankarna kring döden. Jag känner en förundran över hur fort livet går, men förhoppningsvis får jag hänga med ett tag till. Men jag har ingen noja. Man får vara glad för att man har fått vara med så här länge, det är inte alla förunnat, sa han då.